Spelar ingen roll vem av oss som dog eller hur jag vält min kung. Och du minns inte mig, men vi gungade längst där marken drömt om blod. Jag såg dig först när du skingrats ut ur bild. Du surrade blommor hårt runt mitt huvud, som om mitt huvud var jord och inte kunde hålla blommor en längre tid. Jag hade den meningslösa hettan av allt det meningslösa. Jag slog upp ett valv över min kropp. Ett svalt vitt valv med rubinröda bitar av glas. Och du gav mig något. Jag ljuger inte om sånt. Jag säger även sorgen har armar som omfamnar dig. Du kan inte läkas i en värld du aldrig krossat. Du kan inte läkas i en värld du aldrig krossat. Tack allihopa! Jag gick längs träden utanför riksdagshuset och hade knappt lagt märke till byggnaden innan den svävade bort ur ögonvrån som ett grått, meningslöst damm, en sky av lögn. Och jag fortsatte fram under träden medan vädret långsamt slog om. Högt över mitt huvud vajade grenarna. Jag såg de äldre mörka löven skynda till och ta hand om de yngre i blåsten. Hålla om de nyfödda ljusgröna och mata dem med regnstänk. Och det prasslade svagt. Överallt omkring mig växte ljudet. Och jag vet inte varför, men för första gången på länge kände jag ett visst lugn. Den sortens lugn som sprider sig inombords och tar sig ut, går vid din sida som en vän.